Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till min julkalender och avsnitt nummer 10. Som idag kommer handla om julstjärnan. Och inte vilken julstjärna som helst utan om växten julstjärna. Och som jag sa i avsnitt 3 så är den här växten giftig för hundar. Och det här beror ju på att just den här julstjärnan är en törelväxt. Och den här innehåller väldigt mycket mjölksaft. Och den här saften kan göra att hunden får diarré, att den kräks. Men den kan också få väldigt svårt att svälja. På samma sätt kan vi egentligen säga att människor också reagerar på den här växten. Vi kan få både irriterad hud och slemhinnor. Men också även magbesvär. Så tänk på att hålla den här växten ifrån dina djur. Samt om du själv ska typ beskära den här. Så är det jättebra om du kan ha handskar på dig. Så med det sagt så kan vi säga att den här växten julstjärna inte är bra för varken djur eller människor. Även om den är väldigt fin att titta på. Så köp dig gärna den men håll den borta ifrån dina djur. Och ja, det var det jag hade att säga i den här videon. Jag hoppas att ni gillade den även om den blev väldigt kort. Och ja, ha det bäst allihopa. Så syns vi i nästa video. Hej då!